vilken fart den har. Skjutsar in den här bara helgen bara. Titta på galet inte. Helt otroligt. Jag filmar ju inte. Så ja, här har vi dem. Om du zoomar så kan du se den fina, kan du alltså se den fina ytan av alltså, hamburgarna här. Och du tittar här på de översta här två. Kolla vilken yta. Oj, oj, oj. Det är otroligt. Otroligt. Aldrig sett maka. Jocke, du kan detta verkligen. Ja, du själv säger det.